Men vi hade ju känt varandra i 3 år innan vi gifte oss. Det vet du väl? Och den där ceremonin som var tråkig. Det var bara tråkigt. Och du hade precis fyllt 40. Det känns det som du glömmer liksom. Och varför gifte vi oss? Va? Varför gifte vi oss? Så korkat. Vi hade ju haft det så bra. Vi hade det bra. Vi skulle aldrig ha gjort det. Nej, vi skulle aldrig ha gjort det. Det hade varit mycket bättre om det hade bara varit som det var.